Sofia, vad gör du med min blomma? Kära du, den här mår inte bra. Alltså, kan du? Men ja, snälla, jag har inga barn. Jag har bara gröna barn. Ser du här? Ja. Den här har bränts av solen. Då gör vi så här. Här kommer upp en ny. Gör vi så. Vadå, det är bara så enkelt. För jag tänkte så här, döda hela monsteran om det här händer. Nej. Hej och välkomna till Halloj kylskåpet. Mitt namn är Sofia Dalén och i denna tredje säsong av Sveriges näst bästa YouTube-serie har jag tillsammans med Livsmedelsföretagen handplockat 5 otroliga personer som jag vill lära känna lite bättre med kylskåpet som utgångspunkt. Kylskåpet. Hemmets hjärta. Jag är både stolt och glad att det nu blivit min tur att säga Halloj kylskåpet. Tur att du kom hit. Ja. Monsteran i alla fall. Monstera-räddaren. Sofia Dalén. Så, det kommer bli jättebra. Bra. Då har vi palettbladet här. Jag har en stor äran att vara hemma hos Hanna Widell. Ja. Wow. På Södermalm i Stockholm. Jag har inte sagt det nu innan vi började spela in, men jag har ju följt dig så länge. Nej Sofia, jag blir inte starstruck nu och börja inte prata om att du stalkar hela Hannas familj på sociala medier. Alltså jag följer alla dina syskon, din mamma på Instagram. Min mamma på Instagram? Så då har du liksom sett 360 koll på... Bängan, alltså jag vet allt. Ja, du vet allt. Okay. Men jag spelat lite så här, bara hej hej när jag kom hit. Ja. Men nu är jag här. Obehagligt. Ja. Men jag tycker du är så härlig. Ja, men tack. Nu är vi här för att främst kolla in i ditt kylskåp. Ja, det är spännande. Var är kylskåpet? Jag ser alltså inte det är en pjäs. Den står där. Där är den ju. Rostfritt stål. Ja, visst. Förstår du. Det här är liksom extra kallt. Extra vin. Ja, extra vin, extra kallt. Minus, det är bara 2 plus där. Och här är väl typ 6 plus. Minus 19 är jättekall frys. Jaha, okej. Okay. Då till exempel om du ska äta glass, då kan man plocka fram den och ställa in den i kylen i 20 minuter. Mm. Lärt mig det av Edvard Blom en gång. Nej, jo. Gör han det? Ja. Glass har du måste, så det måste stå en halvtimme i kylen innan man liksom lägger upp den, så den blir så där härligt mjuk och lagom. Edvard Blom. Shout out. Ja. Och det här är frysen. Ja, nej, det är kylen. Alltså det är dubbel. Ja. Wow. Dubbelt. Ja, det är dubbelt. Förstår du? Det är så ett dockskåp. Verkligen. Man ska leka med idag. Så? Har du städat för att jag skulle komma hit? Ja. Men jag måste faktiskt säga en sak. Med det här kylskåpet som faktiskt är så här. Mm. Så är det ganska mycket så här hela tiden. Jag hatar rester. Det är liksom, det är inte liksom, det är inte det. Alltså, det här var gårdagens middag. Ja, i, i påse. Ja, som ju då Filip skulle ha med sig till lunch, tror jag. Din kille? Ja, min kille. Mm. Han älskar röster. Det var inte så länge sedan han var student. Nej, men han jag liksom, också, men jag Filip har ett framtidstänk. Men då har jag också sagt så här, man får inte ha... Nu börjar jag pipa i den här. Men man får inte ha resterna i något annat än plastpåse, för då kan man bara slänga det direkt. Alltså förstår du, har man alltså, någon bytta så står det här och blir äckligt. Ja, ja, jag fattar. Ja. Men bra, här, bra miljö tänkte Hanna. Det här är min bäst. Okej. Min kille, ja. Han skulle göra en egen pad thai. Åkte till någon sån här Asian market-aktigt. Ja. Köpte saker, alltså 100 saker. Det är det äckligaste jag någonsin har ätit. För det är så här, men ingen kommer att använda det. Det här är då söt picklad rädisa. Du visste inte ens att det fanns i pad thai. Och sen är det lite dryck. Fick du ha det i din uppväxt? Sluta, jag fick inte dricka en läsk. Alltså tror du bängan? Nej, alltså tror du att läsk var någonting som vi fick dricka? Nej, jag fick inte heller det. Det var för kommersiellt, det var för onödigt, det var för allt. Liksom så. Jag tar igen allt nu. Nu är man vuxen och bara, jag kan köpa hur mycket Coca-Cola jag vill. Ja. Nej, men jag köper ju såna här, jag tror att den största som man kan köpa är så här 20 stycken i ett. Så här flak. Ja, det är som ja, en pall. Så, en pall, ja. Jag kan inte leva utan. Och du väljer just Zero. Mm, jag älskar Zero. Varför? Men för det första, alltså, jag började som en Coca-Cola Light-tjej. Så. Mm. Men sen så har jag gått över till den här. Och det är verkligen så här, det ska vara burk. Okej, och då dricker du ur burk, inte glas. Nej.
smaken på den här blir inte samma sak om du häller upp det. Men så. Det här familjeflaska? Nej. Nej. Jag blir förbannad om någon ska köpa det. Men aldrig vanlig original Coca-Cola. Det här är min smak. Mm. Och den har en annan smak. Så. Det känns som det finns två lag. Jag ska dra till Coca-Cola-fabriken. Jag fick bara en access, så du får stanna här. Aha. Kanske dricka en liten cola. Så kan väl jag få komma tillbaka? Det får du. Och berätta om min upplevelse. Jag förstår att du blir väldigt spänd nu. Jag är väldigt, väldigt spänd. Stanna här. Kommer du få smaka olika liksom, smaker? Alltså, det finns ju nu också så här vanilla. Nej, jag vågar aldrig gå in där. Liksom, så. Utan jag, det här är jag vet inte, det känns så galet. Ja. Jag är här. Oh. Med den här. Stanna här. Gå ingenstans. Hej då! Bara att få besöka Coca-Cola känns ärofyllt i sig. Men att dessutom få göra det på uppdrag av Hanna Widell, det känns nästan för bra för att vara sant. Jordbro, här kommer jag! Nu står jag utanför Coca-Colas fabrik här i Jordbro utanför Stockholm. Den är klimatneutral. Och du är Viggo. Jag är Viggo. Du jobbar här. Jag jobbar på vår marknadsavdelning, ja. Fabriken. Här i Sverige tillverkar vi faktiskt 1,5 miljoner liter dryck om dagen. Det är jättemycket dryck. Ja, och då är det alltså Coca-Cola, Fanta, Sprite, Bon Aqua, ja, you name it. Du var Fanta-killen när du växte upp, eller hur va? Ja, lite sådär, lekfull. Ja. Jag känner det på din aura. Tack. Måste man visa hur mycket man älskar Coca-Cola innan man får jobb här? Ja, man ska liksom svepa Coca-Cola på intervjun. Ja. Ja. Får jag komma in i fabriken nu? Ja, det får du jättegärna göra. Jag har tänkt idag att du ska få träffa två experter som är mycket smartare än vad jag är. Så den ena kommer kunna berätta för dig om liksom Coca-Cola och varumärket och all historia och liksom det. Och sen ska du få träffa en till kollega till mig som kan allt om det här med produktionsanläggningen. Så du kommer få se snabba linjer som producerar dryck och du kommer kanske få gå in i beredningen. Du kommer kanske få gå till ett labb. Gud, vad spännande. Ja. Kommer jag få ha hårnät? Ja, vet du, det tror jag faktiskt. Det vill jag gärna. Men då går vi. Ja. Vilket håll? Dit. Du har fått på mig väldigt snygg skyddsutrustning och står här med Linn inne i fabriken. Hej! Tjena! Vad är din roll? Min roll är bakom de stängda dörrarna. Du är fabriksexpert. Ja. Du ska visa mig runt. Absolut. Nu kör vi. Kolla! Det är mer! Coca-Cola Zero-flaskor som bara flyger fram så här jättesnabbt. Häftig syn måste jag säga. De är även gjorda i 100% återvunnen plast. Ja, är de det? Jajamän. Bra. Och vi i Sverige var första fabriken att ta in dem. I hela världen? Ja. Bra Sverige. Tack Sverige! Kikar vi upp här till höger ser vi våra blandtankar. I specifikt den här tanken ligger Fanta som ska ut på femmans burklinje alldeles strax. Femmans burklinje är Fanta. Och går det Fanta och sånt här i de här rören? Jajamän, det är överallt. Har du sprungit läck här någon gång? Absolut. Fanta bad med kollegorna på Coca-Cola-fabriken i Jordbro. Någonting man har hört om, eller jag, hela livet, det är att det är ett hemligt recept på Coca-Cola. Är det sant? Den eviga frågan. Det är det vi får mest här, om vi kan det. Ja. Vi kan det inte. Vi kan det så pass lite att vi inte ens blandar det här. Det är så hemligt? Ja. Vi blandar alla våra produkter här. Mm. Men kolan kommer i två färdigblandade, separata delar. Men hur många i världen kan det? Bara tre. Tre personer? Känner man sig inte lite lurad när man jobbar här? Nej, för jag känner ju att jag kan de andra recepten, så jag är fortfarande där. Så du kan tillverka Fanta hemma? Så här, i ditt egna labb hemma? Jag skulle vara imponerad om jag kunde det. Ja. Men... Varför skulle du? Det finns ju att köpa i affären. Precis. Nu befinner vi oss på labbet. Här kvalitetstestar de alla våra produkter. Okej, okay. Hur ofta gör man det? Hela tiden. Hela tiden? Yes. Men var fjärde timme får vi smaka dem. Och vilka är vi? Utbildad personal. Men ni kan få smaka om ni vill. Gör man det här inne? Här inne.
Du kommer dricka en som är godkänd och sen kommer du dricka en som kommer direkt från linjen. Du bara går ut och hämtar den. Den här är godkänd. Den är godkänd. Och den här direkt från linjen. Så en av de här, den här ska jag godkänna. Ja. Referensen först. Och den, ja, du får trycka som du vill. Godkänd referens. Direkt från linjen. Direkt det kan linjen. Vara vajsing här nu. Ja, och då får du eskalera det. Precis. Inget att eskalera faktiskt. Den var godkänd. Ja. Skön. Men vem är jag att säga det? Fick du zero eller vanlig? Jag vet inte. Jag vet inte. Okej, jag har svaret. Det smakar likadant. Zero va? Zero. Ja, det är zero. Och referensen också zero. Yes. Jag är så grym på det här. Då har vi en ny sensorikare, så när vi behöver provsmakning så... Ring mig. Ja, absolut. Skriv på DM. Ska vi kolla in lagret? Det kan vi göra. Nej, det ska du säga. Aha. Nu kikar vi in lagret. Lagret, jag hittar inte dit. Jag följer efter dig bästa. Och det vi ser bakom mig här är Hanna Widells största dröm. När du sa lagret tänkte jag så här, ah, men några kartonger med lite... Jävla drycker typ, men det här är ju inte groteskt, men enormt. Allt som solen rör vid. Det är Coca-Cola. Du ser inte allt. Om hela fabriken stannar nu, då förser vi kunderna i samma takt i 2 veckor innan det börjar sina. Det här håller bara i 2 veckor. 2 veckor. Dricker vi så mycket Coca-Cola? Vi dricker också Fanta, Sprite, Bon Aqua. Jag kan nästan inte tro det, att vi är så törstiga. 38 000 kvadratmeter. Räcker det i 2 veckor. Får ni gå så här och norpa typ så här? Öppna plasten och ta? Det får man inte. Nej. Men vi får ju dricka hur mycket vi vill från våra kylar ute. Dricker du mycket? Jobbat här i 3 år. Man lär sig dricka lagom. Lagom bäst. Hanna Widell. Nu är det dags för mig att gå. Jag måste kyla vidare. Tack snälla Linn för allt du har lärt mig. Du är så välkommen. Gå! Lycka till! Vi går ensam på lagret. Hjälp! Hjälp mig! Jag är så ensam! Vi går. Vi går! Här är jag. Jag kommer ner. Härligt. Det där var väldigt häftigt. Visst var det? Jag älskar att se fabriker och hur det går till. Vad ska jag få göra nu? Nu har jag tänkt att du ska få träffa en riktig varumärkesexpert som kan Coca-Cola utan och innan. Men gud, här sitter ju du och gungar. Det är faktiskt hon som sitter här och gungar. Ja, hej. Av en ren tillfällighet. Då byts jag av här. Ja, jag tänkte att jag springer och mejlar lite, tar en Coca-Cola och så ses vi sen. Åh, perfekt. Bra. Jag känner mig som Kristina från Duvemålan. Vad vill du veta? Jag vill veta så mycket. Ja. Du heter Victoria. Jag heter Victoria. Och vad är din titel här? Jag jobbar som varumärkeschef, så att jag ansvarar för Coca-Cola i Sverige och all marknadsföring. Oj. Och alla produkter vi tar fram och vilka influencers vi jobbar med. Så det här att man ser Coca-Cola väldigt mycket i sin vardag har jag tänkt på. Är det ditt påhitt att det är så? Jag vill svara ja, men det är väl alla som jobbar här egentligen som hjälper till med det. Ja. Men absolut, vi vill ju att Coca-Cola ska synas så mycket som möjligt. Vi brukar säga internt att man ska ha liksom en armlängds avstånd till närmaste Coca-Cola. Det finns ju 2 läger i det här. Original Coca-Cola eller Zero som känns lite mer trendigt just nu. Alltså sockerfritt är väldigt trendigt. Ja. För att Coca-Cola Original har ju liksom det klassiska receptet med socker i. Och sen har du Coca-Cola Zero som är väldigt lik liksom Coca-Cola Original men utan socker. Många smaker vill lansera just på sockerfritt för att det är liksom dit trenden går. Ah. Men en annan grej jag tänker på, vad är det sjukaste stället ni har varit på? 1985 så åkte vi upp i rymden och blev första liksom, läskedrycken i rymden. Sköt ni upp en egen så här Coca-Cola flaskaformad raket? Nej, men vi åkte med astronauterna upp så att de fick dricka Coca-Cola när de gjorde sin expedition. Mäktig utsikt ändå att ta Coca-Cola och kolla ut genom verkligen fönstret och bara, där har vi Vintergatan. Men hur öppnar ni för förslag på nya smaker? Men har du något förslag? Men kanske... Ge mig inspiration. Men... Mandel!
Coca-Cola mandel. För jag älskar mandelmassa. Och mandelgrejer. Alltså det här kan ändå vara någonting. Du kan väl skapa en sån. Yes, då är det dags för smaktest här. Förlåt. Nej, det är... Jag har raffat på mig innan, så... Du har ju faktiskt nämnt flera gånger. Nej, förlåt. Du har ju nämnt flera gånger, som sagt. Att du har smaklökar utöver det vanliga. Ja, jag har lärt mig det faktiskt. Ja. Smakexpert kallar de mig. Alltså, tänk om jag har valt fel karriär och det så kommer det fram nu. Vi behöver det. Nu ska vi ta reda på om vi också kallar dig för smakexpert. Bra. Bra. Jag bara vet hur bra jag är på det här. Njut, vänligen. Ja, det här blir en barnlek. Bra. Oj. Mm. All right. Mm. Det var Fanta. Det var Fanta. Okej. Vad känner du? Skissa. Vilken var den första du drack då? Det var Coca-Cola Zero utan koffein. Sen var det original Coca-Cola. Sen var det vanlig Coca-Cola Zero. Nej, absolut. Jo. Nej, alltså inte ens nära. Började med Zero Sugar, sen drack du utan koffein och sen drack du Original Taste med socker. Alltså, tänk om jag har valt fel karriär och det så kommer det fram nu. Det här gör mig inte glad. Men det gör mig glad. Då har vi lyckats med att Zero Sugar och Original Taste... Kan inte ens en smakexpert skilja på? Nej. Nej. Jag är lite besviken, men okej, vi går vidare. Jag är stolt över dig. Jag inser att jag kanske inte kan springa runt och kalla mig smakexpert hit och dit. Speciellt inte efter det här skamfyllda testet som jag fick göra. Nej, jag tycker att du kan fortsätta med det. Tycker du det? Ja. Tack. Och den här behåller jag. Mm. Tack för att jag fick komma. Tack för att du var här. Ge mig en sån liten... Ja, det gör jag så gärna. ...omfamning. Så ska jag åka hem till Hanna Widell nu och ge henne massa... Jag har en present åt han. Va? Vilken stora band. Coca-Cola Singers. Jag hörde ju faktiskt att Victoria kanske lovade dig ett jobb. Så att, det finns väl en möjlighet att vi ses snart igen. Jag kan ha pitchat in Coca-Cola Mandel. Vi syns på jobbet. Ja, vi ses. Hejdå. Ja. Det är dags för Matmyter. Myt. Det finns rester av antibiotika i kött- och skärkprodukter. Det är en vanlig missuppfattning, men den stämmer verkligen inte. Ibland behöver sjuka djur behandlas med antibiotika, precis som vi människor. Men köttet du köper i butiken är helt fritt från antibiotika. För övrigt har Sverige EU:s lägsta användning av antibiotika. Och vi tillåter inte användning av antibiotika i förebyggande syfte. Jag är tillbaka, Hanna! Oj. Jag hjälpte mig själv in. Och jag har en present till dig, så att vi kan vara lika fina i sommar. Nej, men gud vad snyggt. Jag har fått blindtesta. Alltså, vi pratade ju innan om att du är en zero-tjej. Exakt. Men jag undrar om du känner skillnaden om vi skulle göra ett blindtest. Mm, det här skulle bli så spännande. Och då kommer jag även slänga in bonusen koffeinfri Coca-Cola Zero. Ja. Okej. Okay. Den där är jag väldigt skeptisk till. Ja, för du gillar koffein. Ja. Då tänker jag så här. Du... Ska jag blunda då eller? Nej, du kan sitta så här lite Michael Jackson typ. Okej. Okay. Jag ser ingenting. Ja. Okej. Okay. Och all den här Coca-Colan är ju gjord utanför Stockholm i Jordbro. Va? Nu kan vi ta av oss hattarna. Jag trodde att det var liksom något internationellt. Nej. Det är alltså lokalproducerat. Ja. Okej. Okay. Jag tänker du ska... Vilket håll känner du testa ifrån? Är det så här som man läser? Jag vänster till höger. Ja, då kör vi så. Mm. Okej. Okay. Spännande. Vanlig Coca-Cola, utan koffein, med koffein. Det är alla rätt. Jävlar, jag hade alla fel. Nej. Jo. Jag är så stolt nu. Tänk att jag har vunnit något. Vad får jag för pris? Nej, men du får den här. Du får den här hatten. Coca-Cola, ring mig. Alltså, så. Skriv en kommentar här nere i Coca-Cola. Men
ändå ganska likt. Ja, men det är väldigt likt, men grejen är så här, jag bara okej, det här, alltså jag hade det liksom känt. Sen börjar de här två smaka mer och mer socker ju mer jag drack den. Alltså det blev lite... Oj! Det är verkligen så här genomtänkt. Alltså det blev en mindfuck. Ska vi bara ta igen oss här lite nu då? Ja, det gör vi. Jag tar den här, tror jag. Jag tar min burk. Och så bara, tack för att jag fick komma. Men det var kul att du kom. Jag tog med mig egna tofflor, var det okej? Okay? Men jag är för att jag ska in skor egentligen, men jag tassar också omkring en. Ja, men jag strumpa. Också. Inte så festigt. Nästa gång blir high heels. Självklart. Tack för att jag fick komma. Tack för att ni har kollat. Hej då! Någonstans vill jag fortfarande tro att mina smaklökar ändå är i en klass för sig. Men Hanna fick trots allt 3 av 3 i blindtest. Men kanske hon bara är så här lite extra känslig för just Coca-Cola. Jag kan ju inte vara bäst hela tiden. Jag har ju faktiskt en till säsong av den här serien jag tänker på också. Vi syns där!